You ready, bro? Oh yeah. 10 seconds. Och sån här hörlurar, det är så jävla coolt. För det är så jävla, alltså så... perfekt ljud så att... det bryter sig ingenstans när du pratar samtidigt i musiken. Det är som att du, jag skulle ha musik i bakgrunden. Du skulle vara i samma rum och prata. Ja, cool. Den här banan är du bättre än mig på. Den här banan är du bättre banan. Än mig. Du jag stöter alltid i den där jävla Archen! Åh, oh, nu missar jag någonting. Men varför åt jag i marken? Vad ond är det? Det är väl jävla underligt. Ivar! Nördig. Varför är du så? Se om vi kan ta ljud i kurvan! Mm. Ja, men det kostade alltså. Det kommer krascha. Jag tänker att du ska göra. Fan, men jag har tappat något. Ja, det är vi! Jag måste använda högerspaken mer, det är det fan. Det är så jag ska köra. Det är jag ja, i den där valvet så måste man inte typ använda det. Ja. Fake! Som lilla Alpadio hade sagt. Fake! Fucking dator, allt tabbade på mig. Nej, det gjorde den inte, men den typ låste sig lite grann. Fattar inte vad som hände. Nu kommer du ta den, ingen så kommer du åka illa. Känner du på mig? Jag brinner lite nu så att det kommer krascha på det. Och så missar jag ringen och sen kör du ifrån mig så vanligt ja. Det var väl då fan som vi ser den ringen. Så dog jag. Det var bra. Men jag har lagg nu, jag spelar in. Åh, oh, det brinner ju ännu mer. Ja. Det här är helt spelbart som helst. Om jag vinner nu så är det världsbäst. Gamer med lagg. Helvete. I helvete! Yes. Men det där var inte skills, det var ju bara för att spelet allt tappade på mig. You are the first now.
liv. Det är samma sak där, nu händer det igen. Jaha. Just det, spela in. Inte deserve wins. Nej, visst här. Fuck. Så kommer han, fan. Du är en ny win. Nej, jag kraschade! Ah, nej! Seriöst? Jag hade fan dragit fatt i det här. Ah, shit. I'm sorry! Vad sa du? I'm sorry! Best lap. 59.864 hade jag. Du hade 59.268. En halv sekund. Ja. Ah. 6/10. Banan var tajt alltså.